Efter vi har kollat på hur en while loop fungerar så är det naturliga nästa steget att titta på en loop som heter do while. Vi gör oss ett exempel som vi kallar för 6.2 do while. Kopiera texten så vi har något att pasta in senare. Lägger till en ny fil. Using system, class, paste, sådär. Jag vill nu göra ett litet exempel där man ska mata in en text och texten ska skrivas ut på skärmen. En liten härmapa helt enkelt. Och vi ska upprepa det här och mata in och skriva ut och mata in och skriva ut ända tills man matar in ett visst tecken. Då ska vi avsluta det hela. För att göra det där så behöver vi ha en variabel där vi sparar det man matade in och vi ska nu göra alltihopa i en do while loop. Den ser ut på det här sättet. Vi skriver do. Krångligt med knapparna ibland. Vi gör någonting så länge ett uttryck och ett semikolon. Glöm inte semikolon. Vi ska utföra det här kodblocket här. Där har vi ett kodblock och det där kodblocket ska vi utföra så länge villkoret är uppfyllt. Och villkoret får vara inmatat. Så länge inmatat inte är lika med ett x så ska vi utföra det där. Och kodblocket som vi ska utföra får se ut som så här. Vi använder write så vi får det där på samma rad. Mata in en text. X avslutar. Så, vi har skrivit ut lite på skärmen så vi får hämta in den här texten. Inmatat är lika med console.read. Line. Och eftersom det är en sträng som readline returnerar och inmatat är en sträng så kommer det här att funka fint. Vi kan skriva ut vad man skrev också. Du skrev och det där inmatat. Så på det där sättet så kan vi då göra det där. Vi kan väl vara vänliga nog att skriva ut en text som säger att vi har avslutat också. Trevligt att du har tröttnat på detta. Så, den skriver vi ut efter man är klara. Men i det här fallet så matar vi helt enkelt in. Vi skriver ut texten, matar in en text och x avslutar. Vi matar in en text med readline, skriver ut vad vi skriver in och villkoret kollar vi därefter. Inmatat inte är ett x, om vi skriver in något annat än ett x, kan faktiskt vara petig och skriva ett litet text där. Om vi skriver in något annat än ett x så kommer vi att upprepa. Så den här do while loopen, den upprepar vi ända tills villkoret är uppfyllt. Ni kanske sitter och grubblar i gäler över frågan, vad är då skillnaden mellan en while loop och en do while loop? Och skillnaden är helt enkelt den att en do while loop, där gör vi kontrollen av det logiska uttrycket efter det att själva kodblocket har körts. Så en do while loop, den körs garanterat minst en gång. Även om vi skulle initiera inmatat till att vara ett x här uppe så hade vi fortfarande kört do while loopen en gång. Av den enkla anledningen att en while loop den kan utföras noll eller flera gånger och en do while loop kan utföras en eller flera gånger. Vi tar och bygger det här programmet. Eftersom vi har använt oss av readline så behöver vi av förklarliga skäl göra det här i terminalen. Så, vi tar oss till katalogen 6.2.
do while, och vi går in i katalogen bin debug. I den här katalogen så ligger programmet 6.2.dowhile, och för de som är på Windows så behöver ni bara skriva namnet på programmet, alltså 6.2 och så vidare. Men eftersom jag inte har Windows just nu så behöver jag använda den här långa bökiga sökvägen till var mono finns för att kunna köra det där programmet. Så där, mat in en text, x avslutar. Vi skriver in hej. Varför håller du på att skriva alla dessa saker till mig? Ja, faktum är att jag redan nu tycker att det här börjar bli tråkigt, så jag skriver in ett x. Vilket gör att, nu trycker jag inte på enter, hoppar tillbaka till programmet. Så länge det här inmatade inte var ett x så skulle vi fortsätta den här loopen. Men nu är vi i ett läge där det som är inmatat är ett x. Det borde göra att det här villkoret inte längre är uppfyllt. Och det som borde hända är att vi helt enkelt avslutar programmet. Trevligt att du har tröttnat på detta, säger programmet. Så vänligt åt oss. Så en do-while-loop, den utförs alltid minst en gång. Och det är väl det som är den riktiga skillnaden mellan while och do-while, tycker jag.